Hej på er! Hej alla och välkomna! Idag är vi här med Gustav och Johanna och ska sticka på lite spökjakt igen. Nu kanske det här låter jättesjukt, men vi ska nämligen till ett spökhus som också är huset där vi gifte oss i. Ja, eller det är inget spökhus fast det spökar där. Ja. Så vi ska alltså ut till Husby säteri och träffa ägarna där och sen ska vi få gå en spökvandring. De har släckt ner hela slottet där och sen ska vi få gå där. Fy fan vad äckligt. Ja, du är ja, men det hände ju grejer när vi var där sist alltså. Ja, på bröllopet, ja. Men det tar vi senare. Ja, ja. Ska vi sticka iväg eller? Ja. Och det ser inte alls likadant ut som när vi var här och gifte oss faktiskt. Nej, nu är det lite snö, lite mörkare och mer creepy. Nu ska vi på spökvandring istället för att gifta oss. Väldigt kontrast från att gifta oss här till spökvandring. Här har man allt. Kallt i alla fall. Så Irene och Fredrik har kommit ner och ska visa oss här runt och berätta lite historia här inne. Mm. För det hände ju till och med när vi var här och gifte oss. Det var någon dörr som gick upp och sen... Ja, det hände lite allt möjligt. En så ramlade ni för trappen och... Ja, det var många youtubers som var här och upptäckte en övernaturliga fenomen, så vi får se om vi hittar någonting. Mm. Jag hoppas inte det, fast ändå hoppas jag. Jag vet inte än. Vi kör då. Vi går in. Har det där ljudet faktiskt? Ja, dörrljudet ja. Vi börjar med och går ner i källarvalven. Nu ska vi tydligen ner i källaren. Där har inte ens varit någon gång. Okej. Shit, vad mörkt det här. Kameran, Daniel. Vem går in där först? För jag gör det inte heller. Jag glömde säga innan vi gick in, det är absolut mobilförbud. Så att stäng, ja. Inte bara ljudbröst, utan stäng av dem helt och hållet. Oh, shit. Oj. Det glömde jag säga innan. Så vi inte får några. Jag får sätta på flygplansläge för jag kan inte min pinkod. Det går bra. Flygplansläge går bra. Det går bra. Det är dryg alltså. Jag brukar kunna vara riktig, ha riktig stak alltså, men nu är jag nervös. Ja, jag är också riktigt nervös nu faktiskt. Ja. Nu är vi då i valven under själva slottet. Här tror jag det är någon slags vinkällare. Det fanns en jäkla massa viner i alla fall. Jag vet inte om det syns. Ser du? Champagne kanske det är. Du, ta med hänglåset där så att ingen jävel låser in oss. Akta den jättestor tröskeln. För sånt där är jag inte så nöjd över. Jocke. Ja? Du, kolla här. Ser du sakerna? Kom, kom snälla. Kom. Ni får skynda er lite där borta. Men gud, jag trodde det stod någon där med en spegel, va? Ja. Hörrni, I'm scared. Något mer? Var var man där? Va? Jocke, det är någon här. Vadå är någon här? Du tar kameran, Daniel. Daniel, jag ser ingenting. Vart ska jag? Det är någon bakom dörren, Jocke. Vadå är någon bakom dörren? Det är någon där inne. Det är så att det var någon där. Vadå är någon? Vart är ni då? Men vart är ni? Vart? Shit. Okej. Ja. Kom nu. Men vart är ni då? Här. Ser du mig? Ja. Kom. Gå bortåt. Kom. Det är någon bakom dörren här. Vad säger du så? Det är en sak det var. Lys ner igen. Jocke, kom nu. Jag blir själv här nu. Ser du? Hör du något? Vi går upp en trappa i paradvåningen. Får vi se om vi kan få någon skymt av greven kanske i större salongen. Greven? Är det han som går där? Det sägs det. Är han snäll då? Här är stolen och då har folk sett skepnader. Oftast barn som har sett en skepnad sitta i just den här stolen. Lite creepy. Oh jävlar vad rädd jag har. Wow. Vi
Det är ingen yx, ingen yxmördare som kommer komma springa nu. Ja du, har man sagt det så är det mycket möjligt att det händer. Baby, du går först. Nu ska vi då upp på vinden och ja. Vindar är ju kusliga vart de än är liksom. Gustav först. Hej. Jag blir jättetung andad nu. Jag blir såhär. Shit, här på vinden vill inte jag bo i alla fall. Shit, vad mörkt det är. Jag ser ingenting. Och det är fan lika kallt som ute här typ. Och skit obehagligt. De andra är lite bort. Greven och grevinnan som byggde slottet, de ligger begravda 3 minuters promenad i Ekbacken i Botsjön här i ett gravkapell. Där händer det också lite saker vissa nätter. Tobbe sa att du har något uppe i trappen. Vi båda tittar samtidigt uppe i trappen. Ja, ja gud ja. Jag kollade upp i trappen och så såg jag något och då precis han såg det där. Ja. Nej. Jo, precis vi uppe i vinden vid trappen. Vad var det så? Det var något som något avlångt typ. En mask? Nej. En orm? Nej. Varför något? Nej, men det var som... Det var någonting, för både hon och jag såg det samtidigt. Det, det måste det ha varit. Shit, alltså, det där var jävligt. Den börjar liksom att fladdra. Det bara dunkar till sig bara. Ja, för det var ingen som kunde gå emot den. Nej, det går inte. Det går inte att stärka sig dit. Okej, vi var alltså uppe på vinden först, sen går vi ner, sen ska vi gå in på tredje planet då. Och 2 stycken ser någonting i trappen, upp till vinden. Och sen när vi ska gå ner ytterligare en våning, så bara lampan som sträcker sig från liksom taket ända upp till vinden och sen ner längs med hela huset. Den flyttar sig en sån här bit och bara ding! Ni vet som så här små krocketkulor, vad heter det sån här? Och den bara smäller 2 gånger och sen liksom rör sig. Och den hänger ju för långt i mitten. Ja, precis. Man kan inte nå den från trappen liksom. Så att, ja. Och det här har tydligen aldrig hänt förut. De har inte sett det här eller hört det här. Så att det, Tommy, fan ja, jag är livrädd. Jag är riktigt rädd. Jag går in. Ja, vi går in då. Händer det en gång så kan det ju varit någonting, men det var ju 2 gånger. Och 2 gånger hände ju, då är det ju liksom ingen slump att det händer eller så. Shit alltså, wow. Här är gravallén till, ner till gravkapellet som greven och grevinnan ligger begravda i. Och allén när den planterades lagom till graven uppfördes. Så den är också väldigt gammal. Men vi går ner här och vi ser. Det är öppet som du ser. Ja, men här är det ju någon nyckel. Ja, det är det. Du kan få gå in och titta om du vill. Varsågod. Jag får gå in här. Mm. Är det jämnmur? Man kommer inte in alltså? Nej, det är jämnmur bakom dörren ser du där. Ja, just det. Här har vi graven där grevparet Kurt Philip Carl von Schwerin och hans maka Ulrika Wilhelmina Puttbus von Schwerin ligger begravda och de ligger inne i det här stenkapellet med koppartak i 2 stenkister.